Hej och välkomna till ännu en vlogg. Idag ska jag och Tobbeman och hans son Ebbe fiska lite karp någonstans i Skåne. Sitter här i ett litet vindskydd vi har slått upp och så... Ja, vi ska köra ganska enkelt. Tre spön och så tar vi vårt annat hugg eller run var. Och det är nu främst jag och Tobbe som kommer att fiska karpen och Ebbe mätar lite mört och abborre här bredvid. Klockan är 12 nu ungefär och vi är ju i början på juli. Det har ju varit jättevarmt i juni och in en bit här nu, 30 grader sol och så. Men just idag så har vi 15 grader, molnigt, regnigt, blåser ganska mycket ut mot 15 i byarna. Så att då tänkte vi, perfekt karpaväder idag. Så vi ska bara köra nu från lunch och en bit in på kvällen här. Och så får vi se om vi kan lyckas rycka upp någon karp. Det hade varit skitkul. Och Tobbe sitter här framför mig och riggar lite nu, så vi ska se vad han tror om dag. Ja, vad jag tror. Jag tror att vi får någon fisk, det tror jag ju. Titta! Jag vet dock inte hur... Ja, vad äckligt! Hur länge vi måste vänta innan det blir action här, men... Det brukar ändå inte ta så lång tid innan man får fisk, så... Ja, vi kommer nog få någonting. Mm. Det gick rätt fort i första runnet här. Men du bommade den, Tobbe. Ja, jag skulle tagit den. Nej. Absolut. Absolut. Skulle vara pappa. Ja, hur gick det där, Tobbe? Jag tappade den, eller jag. Den kände bara snabbt när jag lyfte spöet att den var där och sen var den inte då. Så att den lossnade i runnet. Så nu riggar du om här? Ja, jag bojde med... Boilen hade försvunnit när den kom upp. Var det ingen boil kvar? Ja, ja, ja. Så det är det jag gör. Sätter på en ny boil på. Så skickar vi ut den igen? Ja. Do it! Snyggt, Tobbe. Där satt den. Är lite vikt i den, eller? Nej. Håller på att åka fisk! Nu kan du mäcka hoven. Tappar den! Vad hände, Tobbe? Nej, men där. Där är ju ett gammalt träd där som ligger ut. Så den gick ju raka vägen in under där. Jaha. Så att, satte du tacklet då? Nej, den... Nej. Men det var den gick in där böke så den kom loss. Ja, så den kom loss. Men det var något hänsligt. Ja, det var riktigt störigt. Vi satt här inne i vårt lilla vindskydd och satt och snackade lite. Så bara pip, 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 pip. Sprang ut. Jag fick igång kameran, lite kaos, så släppte den. Jag gick in här i, ja, precis som Tobbe sa, i ett träd precis inte kanten här och satte sig där. Så den gick lös. Vi har ju några timmar kvar så. Är det min nästa då, Tobbe? Ja, ta dem. Den, alltså, den sprutar ut linare på den. Ja, den var rätt så bra broms i den ju. Ja, vi diskuterar hur stor fisken kan ha varit, men... Den jag tror att den var... Ett par kilo i alla fall. Det var 4-5. Som en liten mittemellan. Aj, Tobbe. Nästa tar vi. Ja. Ja, men vad fan. Men du är inte så ledsen. Jag är inte ledsen med du. Besviken då? Irriterad. Den här videon är i samarbete med Y-Food. Och så nu när det är dags att äta lite, om man vill ha något som mättar och som är hälsosamt, så ska vi testa, eller jag har ju redan testat det, men jag tänkte bjuda Tobbe på en dryck från Y-Food också, som nyligen har lanserats till försäljning i Sverige. Vad sa du, Tobbe? Vad smakar du? Den smakar ju bär, men den är krämig. Den är väldigt krämig. Mm. Får vi se, om Tobbe var mätt, då är det succé. Du är rätt glad i mat annars, menar jag. Framförallt ganska kräsen, som jag tycker den är god, så... Mm. Nej, den är bra. Får lukta. Luktar den gott, Ebbe? Var det gott, Ebbe? Jättegott. Så ja, en sån här flaska, 500 kalorier ungefär. Så den här ska ju liksom då
hålla dig mätt i ett par timmar och liksom ge bra energi. Och sen är den ju också laktosfri, glutenfri och så här om man har problem med det. Och den klarar sig, behöver inte vara i kylskåp eller så, har en hållbarhet på 6 månader ungefär. Är ni sugna på att testa de här så kolla länken här i beskrivningen under videon. Och där är även en rabattkod så ni får lite rabatt, utklassad 10. Så det är bara att köra på den. Kanon helt enkelt, jag kan verkligen rekommendera den här produkten. Jag tycker den är super. Så den kommer ni hänga med på fiskepassen många gånger framöver. Okay. Jag ska bara lägga ner dem här. Jag ska pressa med. Den kommer gå in här annars så bara har grejerna. Och ge den lite kraft på honom. Jag ska lyfta hit den lite. Jag backar lite. Jag backar, ja. Det är väl lugnt på. Han går in mot det trädet, ja. Jag ser inte. Där! Nu ser jag. Det är den bara den yttersta grenen han sitter i. Åh, jäkla träd alltså. Ja, just nu gör vi lite slacklinjer för att se om man kan komma loss. För han sitter den yttre spetsen på trädet. Jag har starten, va? Eller? Nej. Han sitter kvar i trädet där ute. Upp! Kom igen och rulla loss. Du är nära. Ser fenan. Där, kom igen! Nu jäklar är det hardcore här. Var ska du ställa? Här är en massa stubbar och skit. Sicken kaos. Man har drillat ett par fiskar men detta är sjukt. Riktigt stark spegelkarp. Och som sagt, den har gått ut till träspetsen där, men den är fortfarande på. Och även om vi skulle försöka dra till linan grav så kommer ju karpen sitta fast där ute i tacklet. Så att Tobbe ska nu ro ut här, liksom dra sig längs trädet och försöka hova den där ute. Vi har inga åror, vi hade hittat en skiffel så vi får se om han tar sig ut då. Jag asar ner båten på den sidan och så hade det varit sjukt kul om vi kunde landa den på detta sättet. Jag är riktigt taggad. 120 i puls. Detta är hardcore, Tobbe. Fick du den? Jäklar vad kul! Strax över 3 kilo vägde den. Och det är PB för mig faktiskt. Så sjukt kul. Och vilken hjälte Tobbe var som rodde ut och hovade den ute när den satt fast i trädet. Alltså jäkla roligt. Nu ska vi bara ha någon till också. Och Ebbe fick släppa i den ju, eller hur Ebbe? Ja! Det var grymt ju! Ja! Man har varit med många sjuka drillningar men det var ju... Kolla hur riggen ser ut. Kolla här. Den har bara trådat ihop sig. Yeah. Så denna här jävla köttskallriggen bredvid. Ja, du fick upp två riggar va? Yeah. Så någon annan hade ju satt sig i trädet också. Yeah. Nej, Tobbe vilken hjälte. Du drog dig ut med en spade längs trädet och hovade karpen. Det var grymt. Det var mest för att den satt där ju. Yeah. Ja. Där var. Jo, här är jag. Vänta. Man hinner knappt sätta sig ner. Man kan ju det. Vad är det för något? Vi måste akta det här trädet. Men det... Ja, detta är något mindre. Det kan vara skjutare än vatten. Det kommer att det bara lät så här. Ja, men alltså den drog inte... Själva klippet satt kvar på linan också. Är det en brallor va? Är det en brax? Ja. Rätt stadig ändå. En liten braxen. En liten braxen. Se
såg jag en liten braxen också. Typ på en boilie. Ja då Tobbe, lite snabbt. Vad är det för bete vi kör och vilken rigg och så? Riggen, jag kan inte namnen på riggar och sånt. Jag är ganska enkel i karpfiske. Jag kör alltid, eller kör oftast. Jag kan ibland kan köra shortrigg och sånt, men jag kör oftast en vanlig sån här knotless knot-rigg. Det är vad jag har lärt mig från början. Funkar bra. Just i detta fallet här har jag två små boilies. Det är väl 14 mm bör det vara. Och lite sån här fake-majs då. Kör ofta med en boilie och en fake-majs faktiskt. Jag tycker det är en bra setup. Många kör ju så här snowman och pop-up och grejer. Men jag gillar det här. Pop-up kan jag givetvis köra då om jag fiskar med shoddy-rig eller liknande. Men annars är jag förtjust i att fiska bottenbeter då med en fake-majs. Och ibland kan jag faktiskt bara köra på fake-majs och sånt speciellt tidigt på året kan jag göra det. När man kanske inte äter så mycket och så. Mm. Så det är ganska simpelt. Jag fiskar rätt simpelt. Jag fiskar så mycket annat också. Jag har inte snöat in så extremt på karp. Jag fiskar karp mycket och har gjort mer innan, men jag har aldrig varit någon sån riggnörd. Men ja, jag tycker jag fångar fisk tillräckligt för mig i alla fall. Mm. Det finns jättelätt att googla så hur man gör en sån här rigg. Yeah. Liksom. Det, yeah. Det ser mer avancerat ut än vad det är. Ja, detta är ju det simplaste. Mm. Det går att använda mycket annat än karp också. Skala ner det, fiska med två majskorn och en liten krok så kan du fiska sutare eller brax. Även om de tar detta också, men då är det ju mer anpassat efter det. Man kan ju fiska många andra vitfiskar och sånt också med det, men det är ju tyck och smak där. Jag personligen kanske tycker det hade varit jättekul att sitta och bolta id eller något. Där är ju, fiskar jag väl kanske hellre med quiverspö om jag nu fiskar dem eller flöte eller något sånt. Mm. Men det går ju att fiska det mesta med det. Med den typen av rigg. Snyggt Tobbe! Inte in i trädet nu. Lägg ur spöna som är här. Bara lägg ner dem så att inte den simmar in i dem. Var ska jag lägga dem? Lägg dem på golv, marken. Akta spöna, Ebbe. Är det bättre kräm i den, Tobbe? Nej, men de går ju åt det jävla hållet hela tiden. Back ut då? Nej, jag ska stå och hålla den. Det är en dörr! Gött in där! Och de vill in i den, i det trädet där. Kommer den här på vänstersidan, Tobbe? Akta linorna där, bra. Vänta nu. Nu kan jag trötta honom, för nu har jag ändå honom. Nu är han förbi trädet. Oj, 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 oj! Och han går i linorna då. Hallå, får jag släppa in den? Då släpper jag in. Jag ska upp den först. Vad är det? Där har vi han. Ja. Nej! Nej, han gör! Nej, han gör! Snyggt, Tobbe! Han gör fisk. Den är lite bättre än min faktiskt. Ser det ut att vara? High five! Fistbump, ledsen! Såja, Tobbe! Mm. Snyggt! För Tobbe är det en liten karp, men för mig är det en fin karp. 4-4. Yes. Större än mini. Ja. Också en speglare. En speglare. Snyggt! Bra release, Ebbe! Titta! Nej, släng han! Ebbe du också, fistbump! Yeah! Oh jäklar vilken smäll du hade! Bra tryck i högerarmen! Ja, det tar strumpor. Så, då är vi klara. Tobbes karp där på slutet för att avsluta denna eftermiddag. Vi började fiska vid 12:30 och fiska till nu 6:30 ungefär. Så bara ett ganska kort pass egentligen om man ser det till karpfisket. Det är ofta man övernattar och så. Vi landade ju två karpar, jag fick PB på 3190 gram på spegelkarp, och Tobbe fick ju också en spegelkarp på 4,4 tror jag. Men det var ju inte PV för han. Det var ju långt ifrån PV för honom. Han har mycket större karpar än så. Men jag tyckte det var skitroligt, och tanken med den här lilla korta turen var egentligen också att filma lite mer så här how to och förklara lite mer och så. Men det var jäkligt tufft i vinden. Jag har filmat en hel del.
men jag får se hur mycket som kommer med, hur mycket vinden stör. Även om man har mikrofoner och vindskydd och så här, så är det tufft när det är, ja, det är nästan upp mot 18 i byarna nu. Och det, var man gick så var det svårt att hitta lä, så att vi får se vad det blir. Men lite karpfisk blir det i alla fall. Och det kommer nu bli mer av i framtiden, och då kan man gå in på lite mer detalj då kanske. Och det är skitkul att fiska, och det är liksom så starka fiskar. Det är ju brutala fighter. Jag menar, tänk dig att få en karp på 10-15, alltså... Nej, det är kul. Det är riktigt coola fiskar faktiskt. Och det, man kan snöa in sig och det finns så mycket som helst. Och i olika tackel och tekniker och prylar i oändlighet, så att... Ja, det är kul. Som vanligt, tack så mycket för att ni tittat. Det är skitroligt. Är det någonting ni undrar så är det bara att höra av er. Tumma jättegärna upp klippet om ni vill se mer vloggar i framtiden. Och glöm inte prenumerera. Spana också in utklasat.se. Ha det riktigt bra. Skitfiske på er. Så ses vi i nästa vlogg. Ciao!